Jag heter Dalia. Vi är på spa och man kan göra vad som helst. Man kan bada fotboll, basta och det bästa är att man hamnar på spa och så kan man ligga på små härliga stolar på en balkong. Ja. Hejdå! Saltrummet då. Och jag heter Dalia och vi är på spa idag och det finns fotbad, det finns bastu och så finns det med en kall pool. Så, hejdå!